se vad han och Björn har gjort. Åh. Sitt så, Thomas. Bak så tycker jag gjorde det var lättare så här. Det regnar in så mycket vatten. Kan du inte ro på sidan så jag får med bägge två? Ett ögonblick, vi ska ro på snedden. Så. Titta vad elegant. Det ser så gulligt ut. Vill du gå upp på din egna steg eller ska... Ja, det går nog lika bra här. Så det går lika bra. Ja. Då försöker vi den då.